Returerna, det är ett viktigt slag. Be din tränare, mata lite serva så att du får känna tajmingen i returerna. Men tänk på att ha en tanke på var du placerar dem. Det är väldigt viktigt att jobba med den biten. Jag själv brukade starta med att alltid försöka lägga returerna i mitten av banan. Och när jag väl hittade självförtroendet så vågade jag sen också ta lite större risker och chansa lite mer. Ja!